Jag är tillbaka efter rasten. Jag vet att det är lite så här, vi har ju pratat lite om att fiket inte är öppet. Vi har faktiskt sagt att vi ska ta upp det igen, för det är, vi ser att det inte är tillräckligt med tid, eller hur? Eller? Ja. De har inte öppet tillräckligt mycket. Mm. Nej. Det måste vi rodda i lite, så det ska vi ta. Och ni har ju valt en elevrådsrepresentant till PB-utan, Viva. Hade du några, och sen hade vi Mariella och Ella som också skulle vara reserver. Jättebra ha det också. Det här får ni verkligen ta upp om det är något som ni inte tycker funkar, såklart. Vi fortsätter med personlig försäljning 1. Ni har ju börjat med en PowerPoint, men jag tänker att vi ska gå in på en liten, lite mer på djupet med personlig försäljning. Vi ska ha den här, efter, tänkte jag. Nu ska vi se om jag når dig där. Tack så mycket. Tack. Personlig försäljning 1 är ju någonting som ni kommer komma in mer och mer nu när ni har börjat på er APL-plats. För som sagt, våran lilla stad, eller vad ska jag säga, by, Skövde. Det kommer ju vara så återkommande kunder. Så ni kommer ju få det här som Fadil pratade om. Med personlig relation.